Med mig i stolen har jag författaren Fredrik Ekelund. Välkommen hit. Tack så mycket. Hej. Jag vet ju att du är inte från Malmö från början, men du är ju väldigt mycket i Malmö. 4 år var du när du kom hit. Inte 4, jag var 9 år. Kom från Sundsvall via Uppsala. Så att, jag kom hit 1963. Talade som jag gör nu, uppländska, men alla mina klasskamrater talade skånska. Så att, ganska tidigt så lärde jag mig imitera dem. Så att det där har varit viktigt. Om jag analyserar mitt eget intresse för skånskan så börjar allting där. Alltså, brukar du imitera då? När du... Ja, jag var tvungen till att lära mig liksom, för att de överhuvudtaget skulle acceptera mig. Men sen var det okej i vuxenhållet att gå tillbaka i vuxenhållet, originalet. Ja. Ja. Du debuterade 1984 med Stu Malmö kom. Det är som vi säger, Malmöskildringar, det är väldigt mycket Malmö. Ja, det har det blivit. Det började med den som är en hamnarbetarskildring. Jag jobbade i hamnen på 70-talet och fick efter några år en idé om att jag borde försöka skriva någonting. Och det blev min första roman. Men när jag skrev den så tyckte jag det var så roligt att skriva. Tanken var bara att skriva den boken. Jag hade inga andra litterära drömmar. Utan det var den. Men när jag skrev den så upptäckte jag att det här var väldigt roligt att skriva. Och också att hitta på. Jag hade inte tänkt att hitta på någonting. Men när jag skrev om det, hur det var i hamnen, så märkte jag att jag också började skruva till saker och ting. Så att jag också kunde göra det. Så att på det viset så kan man säga att det föddes en andra dröm. Drömmen om också att bli författare. Mm. Inte bara skriva en bok. Hur är det när man skriver en bok? Jag har hört många säga att man försvinner in i den här världen på något sätt. Lite olika naturligtvis. Alltså så, det beror lite på vad man skriver för bok. Va? Men ofta är det så att man rycks med av sina personer. Och då går man in i en annan värld, en fiktiv värld såklart. Visst. Och man vet aldrig riktigt var det slutar heller. Och det är det som är det riktigt lustfyllda. Det här att man far med i en berättelse som man upptäcker slutet på tillsammans med sina karaktärer. Jag vet ju att du brinner för något annat än böcker också. Fotboll. Ja, lite grann, ja. Ja. Du har skrivit 2 böcker om fotboll. Ja. Dessutom så är det lagledare du är. Förbundskapten. Förbundskapten till och med, ja. Det är noga här, vet du. Ja, det är det ju. I författarlandslaget. Ja. Och det går riktigt bra för er. Ja, vi är världsmästare 4 gånger på raken, så att, det kan man väl lugnt säga att det har gått bra. Samtidigt så hör det ju till saken att det här är ett VM inom citationstecken. Det är ganska få lag som är med. Vi ser några bilder här. Det är från turneringen på gamla IP i somras. Sverige-Danmark 8-1. Ah. Mm. Det var kul att tvåla dit danskarna. Det kan jag tänka mig. Alltså ärligt talat, när jag tänker annars författar fotbollslag. Ja. Vad gör de? Sitter och dricker lite rödvin, löser lite världsproblem och rullar boll. Vad synd att du inte var där. Ja, ja. Men det är många så. Tänker Monty Python och det har jag nog själv ibland gjort. Men det är svårt för mig här att sitta. Men alltså, i våra bästa stunder så skulle vi kunna spela jämt mot ett hyfsat Division 5-lag. En halvlek i alla fall. Så att det finns rätt mycket fotbollskunnande. Jag har ju med en kille som Niklas Kindvall som fram till för några år sedan spelade allsvenskt. Så att, vi har lite sådana också va? Så att, ja. Som höjer nivån. Sen tänkte jag höra med dig för att passa på nu när du är här. Det är många som inte bara läser böcker utan även drömmer om att skriva böcker. Har du några knep? Nej, alltså jag har ju inga allmänna knep. Sånt där. Men om man är intresserad av att berätta historier och man är intresserad av språket så ska man ju samla på allting som man har. Man ska skriva ner alla sina speciella iakttagelser och sånt där. Kanske samla i en perm och sen när man väl får tid och kanske också ekonomi till att försöka sig på något större. Då har man en bank med idéer som man då kan vända till och titta om. Vad är ditt nästa projekt? Jag kommer med en roman nästa höst som är, man kan säga det är en uppföljning till den här första romanen. Jag försöker ta reda på lite vad det blev av oss som jobbade i hamnen på 70-talet, 30 år senare. Så att, jag går tillbaks till min första inspirationskälla helt enkelt. Och det, vi vet att du blev författare i alla fall. Ja, men det fanns många andra ännu intressantare personer i hamnen än jag. Så att,